Det är hur lugnt som helst, Linan. Det är skitlugnt. Tuva, du får ha det hur bra som helst. Vi hörs en annan dag. Ja, klappade han i rätt nillet alltså. Shit. Jag såg dig. Eller hur, Spavel? Skämtar du att han landade i trädet alltså? Sämsta aim i EU. Var det började lagga helt plötsligt? Where are you going, boy? Dålig koll i chatten just nu, hej! Sparven mitt strulade som fasiken i morse när jag skulle starta streamen. Jättemycket, det var skitlaggigt och grejer. Hej då, har det gått? Hej, ja det gått? Hej, har det gått? Hej, har det gått? Hej. Ses en annan dag, bror. Back to the lobby. Vem är det mer som skjuter på mig då? Där uppe sitter någon fjolla helt stilla. Åh, jäklar! Och han kommer träffa mig. Hej, mannen. Nej, Goldman, men däremot så finns det rabatt vissa dagar som de bestämmer. Jag kan inte bestämma rabatt och sånt tyvärr. Men däremot så kan Spreadshirt det. Men jag håller på att jobba på en ny design också som jag blir jävligt nöjd med, så vänta gärna på den. Om inte annat. Hej Willen, hur mår du? Eller är ni två som bara gnäller? Och skriker. Oj, inte den därifrån kanske. Ärligt talat, vissa är lite lättlästa måste jag säga. Och då menar jag att det var speedy på något vis. Absolut, William. Fan, det är ju rätt många kvar då. Alltså mitt hår killar mig hela nacken.
Hej Neville. Det är lugnt Max. Det är han med sin boll. Sixtino, tack så mycket för din sub. Välkommen hit. Det är tråkigt att han stal min kill nu, tror jag. Det är så lätt att bygga bland träden. Ha det bäst, Candy. Och Lex. Mina vänner, ha det bäst. Hej Ebba, hur mår du? Vad du helva är? Så jävla mycket gömställen finns det inte. Det är han jag träffat 8 gånger. Samma snubbe igen. Trött på dig nu. Frågan är om de sitter i tränan. Ta high ground, ta high ground. Mitt killkod Lucas är 21. Oj. Och där var sista. Han sitter i en jävla hamsterboll med. Nope. Hur är det miss jävla Bloom alltså? Tretton kills, let's go! Woo!